Roffe är ju för mig en av de första målvakterna, tycker jag, alltså för mig historiskt, som var mån om att vara vältränad. Många av målvakterna på den tiden gick ju mycket på intuition och känsla, och de kunde nöja sig med det, många av dem. Roffe var ju väldigt noggrann med att hålla en väldigt hög fysisk status. Jag imponerades över hans förmåga att alltid se till att vara en av de mest vältränade i gruppen, fast han då var målvakt inom situationstecken, för det var inte vanligt på den tiden. Han var otroligt noggrann och otroligt målmedveten, och också där präglad av det här med stark vinnarskalle som jag tyckte det fanns många av i den gruppen. Och det gjorde ju också att han fick en enorm utveckling undan för undan. Från Hammarby till Djurgården, och sen var han ju rask i Tre Kronor, och där han var bländande i vissa turneringar. Så, men jag tror just den här, hans förmåga att alltid vara väldigt noggrann med sin egen träning och aldrig tumma på någonting, det gjorde att han fick den utveckling som sen gjorde också att han varit en oerhört skicklig målvakt på alla sätt och vis. Roffes drivkraft, hans träningsvilja, hans förmåga att pressa sig, hans vinnarinstinkt, hans tjurighet att jobba på varje puck, inte tillåta någon puck att gå in, och gick den in så var han förbannad, till att ställa upp på saker som att hoppa över en målbur till exempel med full utrustning, eller att stå med ögonbindel och försöka med sina övriga sinnen känna var puckarna skulle komma, eller åka på isen och röra sig utan att se med ögonbindel. Jag tror han fick spela barhuvad, stå i mål barhuvad också för att liksom, och han ställde upp på allt detta. Och jag tror att han drevs av en sån vilja att nå så långt han kunde, och att han älskade ishockeyn. Det var det som tog honom så långt, och det var det som gjorde honom till landslagsmålvakt och en av Sveriges mesta målvakter i modern tid, får man väl säga. Min hockeykarriär började egentligen på sommaren när jag skulle ner på fotbollsplan på Fruängens bollplan, och där tränade Fruängens IF. Och jag tror historien var så att jag frågade tränaren, som heter Göran Berg, om jag fick vara med. Och han sa, ja visst, självklart får du vara med. Så att jag sprang hem då till Elsaborgs gata där vi bodde. Och där började karriären egentligen. Sen var det naturligt steg på vintern att man skulle spela ishockey. Och på den tiden hade jag en stor idol hemma på gatan som hette Lasse Leiro. Så han stod i mål i fotboll och var utspelare i hockey. Då tänkte jag att nu ska jag göra likadant som han, fast tvärtom. Och dessutom var ju Honk en stor målvaktsidol, stort föredöme. Så då var det målvakt, och vi kom ju direkt från landbandyplan. Vi hade ju aldrig stått på skridskorna egentligen, utan vi spelade ju landband, vi åkte lite skridsk och så, men alltså det var ju ingen organiserad så. Så att jag frågade om min första match, om jag fick stå med pjäxor istället för skridskor. Jag spelade faktiskt min första match på Myren, som idag är Djurgårdens ungdomshockeys hemmaplan. Så det är lite häftigt då. På den tiden var det ju utomhusrink då. Och jag tror att vi spelade mot Hägerstens SK och förlorade med 3-1. Men jag tror att det var så. Och sen rullade karriären igång. På den tiden var det ju, det var ju slutet på 60-talet. Då spelade man väl kanske 6-10 matcher och tränade någon gång då och då. Så var det går inte alls att jämföra med idag. Och sen så spelade jag ett år i AIK faktiskt, 1970-71. Och sen kom jag till Hammarby då, där jag spelade sedan 10 år. Och
Där tog man ju steg för steg. Jag spelade ju med Pelle Lindberg, målvaktslegenden, och det var en tuff uppväxt för mig att få tävla mot honom. Och, han var ju väldigt duktig målvakt förstås, och man var ju ofta bänkad och sådär. Det skapade kanske förutsättningar för att man varit rätt mycket vinnarskalle och man fick kriga hela tiden. Och konstigt nog så här efterhand att man valde just hockeyn, för att jag spelade både fotboll och sen var det volleyboll och basket. Och jag tog nästan den sporten där det sämst förutsättningar och blev bra. Men sen så började han att ta steget upp juniorlaget, och jag var kvar i pojklaget. Och sen när jag kom upp i juniorlaget så småningom, då gick han upp till A-laget. Och sen vart jag första målvakt i Hammarbys A-lag, och då gick han ju till AIK. Och sen 2 år senare gick jag till Djurgården då. 1981 var det. Och då skulle man tampas med Reino Sundberg, men sen skar det sig mellan honom och Borken, tror jag. Han vart inte kvar, så vart jag och Fide Josefsson. Som för övrigt fortfarande spelar ishockey. Helt otroligt. Så att, och det var ju stort att komma till Djurgården och spela elitserien och sådär. Men man var väldigt fokuserad på att ta den där tröjan och utveckla sig hela tiden. Ja, sen rullade det på. Och första året vi spelade elitserien, eller jag spelade elitserien med Djurgården, så tränade vi fruktansvärt hårt. Borke lovade SM-guld året efter. Han hade ju rätt. Vi vann ju då 83. Men det var en stor process, och vi mötte ju mitt gamla lag Hammarby i kvalserien där. Och det var ju tufft. Vi lyckades ju hålla oss kvar, och sen var det en otroligt fin utveckling. Vi fick ju några ytterligare spelare från Hammarby som sen gjorde väldigt fina Djurgårdskarriärer. Så att, kanonstart på elitseriekarriären. Jag har nästan ingen minne av att vi tränade. Jag tror nästan att vi bara spelar matcher. Alltså. Förmodligen spelar vi bara 2 mål. Jag har något minne. Jag hade en kille som, jag behöver inte nämna hans namn, så, men han lyckades ta pucken i plockhandskarna. Och alla var så här, wow, han tog den plockan. Så skulle slänga ut den så här snyggt som man såg stora målvakten. Han slängde upp den i krysset. Andra sidan, vad gjorde vi istället då? Då levde vi landband i 8 timmar en lördag. Alltså, vi höll ju på med, och sen liksom vart snön och isen försvann, och då klättrade man i träd och lirade fotboll. Och jag kommer ihåg när man tog ut fotboll och var snö i hörna, så lirade man ju hela dagen. Så här, vi tränade ingenting. Nej. Alltså, vi höll ju igång sin helvete. Alltså, och lekte och rätt där. Ja. Självklart så var det mycket träning, fast det var helt oorganiserat. Det var ju så att Borken hade börjat att träna den här generationen Hammarby, som blev djurgårdare sen. Väldigt tufft i Hammarby, och den processen tog han ju tag i Djurgården. Så vi tränade mycket bättre, mycket mer och hårdare än vad alla andra lag gjorde. Så vi fick ett försprång där. Och sen fick vi en fantastisk trupp med spelare som pallade det. Och man var fysiskt och psykiskt väldigt starka. Mycket ledare i stalter i laget som kom dit varje dag och körde. Jag kommer ihåg Tord Nensén, vi spelade bortamatch i Karlstad, tror vi kom hem 3-4 och sådär, och han sa, titta på klockan, sa det 7, står man upp på jobbet igen. Många som jobbar vid sidan om och sådär, men inget gnäll, utan man körde bara. Och de här överlevnadsmatcherna vi gjorde, där kom det fram ett ledarskap. Där killar som är rätt tystlåtna, som egentligen inte fick några rubriker. Som verkligen i det läget, när det var krissituation, klev fram och visade vad skåpet skulle stå. Oerhört imponerad. Då förstod man ju det, att det är det som bygger det här laget. Det är det här tysta ledarskapet som varje dag. Och jag tror de här unga stjärnorna som kom, typ Mats Sundin och de här, de kan nog bevittna det. Liksom, att, kamratuppfostran på ett positivt sätt, att man liksom, man visar på planen och runt om rätt attityd, och det gäller att vinna och gäller alltid, och man tar inte stryk liksom. Och vi hade lite mentalitet liksom, vi mot resten, och just att komma bort till en tuff bortamatch och veta att skönt, vi hatar det här,
härlig känsla liksom. Och sen på den tiden var det tvåpoängssystem. Man snor en tvåpoängare så åker man glad hem. Så vi hade ett starkt ledarskap och sen hade vi självklart massvis med profiler, massvis med landslagsspelare och sådär. Så häftiga spelare att få med faktiskt. Så att, och i och med att man får den där kulturen, vinnar kulturen i väggarna med den positiva kamratuppfostran, så kommer det nya generationer som också bara plötsligt, oj, nu jävlar, här, nu ska jag spela Djurgården och då gäller de här grejerna. Så att, och det är ju det att man från små grejer, man hjälper materialen med trunkarna och man plockar upp puckarna. Man viker inte ner sig, utan, och så vet man det att man hade Thomas Eriksson och Tord Nensén och Pelle Göransson och de här riktiga tuffingarna efter sig på träningar och liksom jaga många killarna och visa vad skåpet ska stå. Ja, det var häftigt. Så att den eran liksom höll upp väldigt länge då. Sen har väl haft Djurgården haft kanske svacker i det då. Men det verkar vara tillbaka ganska positivt idag då, 2015. Så. Det är ju, man kallar det väl för, lite slarvigt kanske, för kulturbärare. Men att man har gubbar. Vi hade ju Thomas Eriksson som ett bra exempel. Liksom våra fotbollsmatcher och när vi spelade två mål, det var ju världskrig. Jag vet, vi hade en fotbollsmatch uppe i Vemdalen där assisterande tränaren Putte Karlsson, Ingvar Putte Karlsson, som också varit med väldigt mycket i Djurgården över lång tid och satt en prägel på verksamheten. Han är domare och vi är två lag som delas upp och Borken är målvakt på ena sidan. Den där fotbollsmatchen håller på att urarta fullständigt med slagsmål. Och Putte som Karlsson som är domare, jag vet inte, han fick utstå så oerhört mycket, för det var ju ständigt kritik, för bägge lagen var så väldigt måna om att vinna, så det där slutade i rena hatmatchen. Och jag vet, vi hade några nya spelare som kom in i klubben det året, de var alldeles chockade och vi förstod liksom ingenting, det är så här det är. Men så här nu när jag tittar tillbaka på just den matchen, en fotbollsmatch i Vemdalen. Man trodde det var VM-final, det var helt vansinnigt. Och stackars Putte Karlsson, jag vet han sitter på en sten efter den matchen och är helt, helt slut. Och sitter och skakar på huvudet och undrar, vad fasen är det här för någonting? Det är sådana minnen som sitter, på tal om vinnarskallar, och där gruppen sätter liksom en nivå på saker och ting. Idag är det ett oerhört roligt minne, ihop då med Claesson och Svesse där efter bilen. Det är sådana grejer man tror ju knappt att det är sant, men det är ju faktiskt så. Ja. Och jag skrattar idag när de skriver upp på Aftonbladet Expressen att slagsmål på Färjestads träning och det är gud och vad som har hänt. Liksom. Fan, vi hade ju det liksom varannan dag ungefär. Fighters liksom. Och jag kommer ihåg när jag kom till Djurgården och vi tränade på ute på Bosön och det var fotbollsmatch. Va? Massvis med killar som hade spelat fotboll till de var 16, 17, 18 år och duktiga fotbollsspelare. Det var ju liksom riktig fotboll. Alltså, och idag tror jag inte grabbarna är lika bra i fotboll som den generationen var. Och jag varit imponerad då liksom att det var riktig fotboll. Alla kunde spela fotboll liksom. Och sen när man har mycket ledare i laget, oavsett om det är tyst ledarskap eller om det är ett mer offentligt ledarskap, så det är klart att det, om alla är sådana som drar alla åt samma håll och sen har man bra materialförvaltare, bra ledare, alla och även folk runt omkring liksom, ja, då blir det ett vinnande koncept. Jag tror det som är närmast idag, det är ju det man ser i Skellefteå. De tror ju verkligen på det de gör och de har sin röda tråd. Så att ledarskapet är viktigt. Och det var det som var häftigt med de här överlevnadsmarscherna och fjällmarscherna. Då kom det tysta ledarskapet fram. Och jag kommer ihåg Stefan Pärlström, backen. En av de få som kom utanför tullarna när han... mitt i den här överlevnadsmarschen och på slutet när vi gick rakt igenom kasernområdet på Vaxholm. De skulle lura oss då, trodde att så att vi skulle få
tro att övningen var slut. Och sen ställde hela truppen upp på andra sidan och då kom en av de här kustjägarna fram med en öl. Och så här, nu ska vi dricka en öl och vara kompisar och dela på den här. Och Stefan Pärlström tog den här ölen och slängde den i backen. Smask sa det bara, det sprutade öl och så sa Stefan då att vi dricker inte en öl förrän den här övningen är slut. Det var liksom... Så att, det var också så här en jävla tydlig... Och det som var positivt med matchen där, det var ju också att det kom till ett visst läge där alla, jag tror det var, måste varit en 25-28 man, det var några yngre spelare med också, där vi alla liksom bara fokuserade på att vi kommer aldrig vika ner oss. Så där tror jag Borke fick med den där effekten som han eftersökte. Och den enda fadäsen där, det var väl apropå ledarskap, det var väl Håkan Södergren som åkte hem till morsan och käkade köttbullar. Och jag tror han faktiskt förlorade sin kaptensbinda på det. Så att, om du träffar honom så kan du ta upp den frågan, om det stämmer. Det var ju som sagt, det var ju en massa asfaltsbarn som var ute i klorofyllen helt plötsligt. Bara. Men då gick vi vid en telefonkiosk och då var jag så jävla förbannad. Så då ringde jag till min morsa och farsa i Rosersberg. Och i och med att vi var ute vid Vaxholm så var det inte så jäkla långt faktiskt. Vi var uppe vid, vad heter det ön där? Ljusterö någonstans. Så att de kom och hämtade mig så jag drog hem. Och jag hade varit hemma en halvtimme och sånt där. Då ringde jag på telefon. Fast telefon för er som inte vet vad det är också. Det är sånt där som sitter på väggen. Och då var det Borken som ringde. Och så undrar man vad jag gjorde. Men vi gjorde nog fjällmarscher också. Så att vi gjorde många tuffa grejer som så efterhand förstod man hur nyttigt det var. Även om det då var väldigt jobbigt. Och stor risk med skador och med olyckor och så vidare. Så, där. Så att det kommer jag ihåg som ett gott minne faktiskt. Fast då var det inte så roligt kanske. Och jag vet att vi när vi skulle avsluta då så åkte vi ut mot Sandhamn. Och där finns ju då kustjägarnas övningsö, så vet du, Korsö tror jag. Och det var ju valet var ju vänster till Korsö eller det kanske heter babord på sjön. Eller också styrbord in till Sandhamn. Men då åkte vi in till Sandhamn och då övningen slut. Och då skickade vi Borken i någon pool där och sen fick vi äta fullt och sådär. Och framförallt borsta tänderna efter 4-5 dagar och äta, dricka och... Ja, det var en skön övning trots allt. En annan sak som är skillnad från idag, det är ju att det var ju nästan bara stockholmare i laget. Alltså det byggde ju på det och det byggde upp en jävla identifiering med spelarna. Jag menar, Jogge Holmberg, Jens Öling i Nacka. Liksom, då alla i Nacka följde ju dem då, som liksom, har gått i skolan med och grannen vet sådär. Och så, Challe i Tumba och ja, Påsen i Rosersberg och Mörten i Hässelby. Och, ja, det har varit en Stockholmslag också. Och sen spelade vi ju ganska tufft och det var några incidenter som hände också som liksom, kanske var lite tråkigare som ändå skapa någon typ av myt att vi var tuffa och hårda och sådär. Behöver inte nämna dem här kanske, men det var några klubbor som hamnade lite fel och sådär. Så åka upp till Norrland och spela var rätt kul faktiskt. Jag vet att Björklöven var ju nästan derbykaraktär på den mitten av 80-talet där. De var ju väldigt bra, de vann väl 87 eller sånt där tror jag. Så att, det var en skön känsla att åka in i ett fullsatt Umeå eller Skellefteå och sen nypa 2 poäng och åka hem sen. Ja, det är både storebror Spindeln och Johan och det var likadant där. De var handplockade av Borken och det var likadant där. De var ju också bäst. Alltså, gjorde mest, det var banbrytande i materialfrågorna och så vidare. Och det, liksom, det var det som var bra med våra trupper där, att det var ju alla. Till och med busschauffören var bäst liksom. Så att det skapade en vinnande trend. Sen började de andra lagen förstå, och jag kommer ihåg Rickard Fagerlund klaga på svenska och att vi var för dåligt tränade jämfört med ryssar och tjecker. Och det gjorde ju att
att vi höjde nivån på allting. Och det gjorde alla andra klubbar också. Så det var ju en tuffare konkurrens. Och sen hade vi en svacka där efter SM-finalen 85. Som för övrigt fortfarande kan gå gräma med över faktiskt att vi förlorade mot Södertälje i Himmelstalundshallen avgörande. Det kändes som att vi faktiskt gav bort det SM-guldet. Så att konstigt nog så vad blir det? Det är rätt länge sedan. 30 år sedan. Så känns det, jag kan fortfarande gå liksom nästan och om någon påminner mig så blir halvbitter. Att vi inte lyckas knipa där. Vi dominerar fullständigt hemma på HV två matcher. Lyckas förlora dem. Vann två borta. Och sen åkte vi ner dagen innan till Söderköping. Bodde där. Och sen när matchen 24 timmar senare skulle göra så hade vi inte riktigt energin. Då hade vi gått laddat för länge för att vinna den här matchen. Och inget ont om Södertälje och så. De hade väldigt bra lag men en bitter förlust. Sen hade vi lite tufft ett par år. Och sen kom ju Lasse Falk, Ingvar Putte Karlsson och Tommy Bostedt och de här och vi hittade lite nya spelsystem och vi liksom tog tag i bitarna igen och sen var det ju ny schysst guldera där slutet av 80-talet och in på 90-talet. Så att finalen 84 känns inte lika tuff för då den kan jag än idag tycka lite att Borken får ta på sig. Vi tränar ju fruktansvärt hårt. Jag tror till och med i semifinalspelet sprang vi med viktvästar. Och vi orkar inte riktigt. Där gjorde, alltså det var ju, jag får ju ta på mig lite grann av att där gick ju jag över gränsen. Jag menar vi hade någonting som kallades för slakthusvarvet som vi sprang. Och det var ungefär ja, knappt 3 kilometer långt, ett varv. Det var, om du gick ut från gamla Snögården och tog till vänster så var det nere vid Keps grill som låg nere vid bensinmackarna nere vid Nynäsvägen. Keps ligger ju på ett annat ställe idag. Men Keps grill och så tog du höger ner där och Sockenvägen ner. Och sen upp bakom skolan där och sen backarna upp längs spårvagnslinjen och så tillbaka. Så vi sprang ju den kanske 3 varv tror jag. Några gånger i veckan trots att vi var i slutspel. Och det var nog så ändå att vi där gick vi över gränsen lite grann att, och jag över gränsen att killarna gjorde det här men de blev liksom fysiskt och också mentalt lite för slitna. Men det är på något sätt sett i backspegeln ändå så måste man ju liksom som sagt för att ta reda på var den där gränsen går och då är ju alltid risken för att man kliver över den. Så att AIK fick en relativt lätt resa där även om det var Per-Erik Eklund och Pelle Bäckman gjorde ett jättebra jobb i AIK. Gunnar Leidborg var fantastisk och de hade ju ett fint år där. Vi fick ju stryk med 3-0 i matcher. Men samtidigt så kunde nog upplägget för grabbarna ha varit lite annorlunda om vi hade varit lite smartare där. Så den får jag ta på mig. Jag kan också säga att Sen var det Sweden Hockey Games. Alla de landslagsspelare från Djurgården var ju jättebra på Sweden Hockey Games. Det innebär liksom att formtoppen kom ju, men den kom ju en månad senare eller nu när turneringen var då. Så det känns inte lika bittert även om de var mot AIK då. Men sen fick man ju ett fantastiskt slut med 2 SM-finaler, 2 guld då, innan jag gick till Team Boro. Jättekul, och sen vann de året efter med Söderström i målet då. Så det var 3 raka guld där. Ja, så resan, ja, det är massvis med olika delar i det, men resan, jag kommer väldigt väl ihåg resan när vi vann SM 83. Och då tror jag att det var första gången på 30 år Djurgården hade vunnit SM-guld då. 20 eller 30 år, det var väldigt lång tid i alla fall. Och vi åkte ut till Smådalarö och laddade inför match och sen åkte vi tillbaka in för att spela de här matcherna då mot, om vi säger finalen då, mot Färjestad. Och Färjestad hade ju sin första femma där med bland annat Håkan Lob och Thomas Rundqvist och Jan Ingman var det väl. Som var väldigt bra, det gällde att få stopp på dem. Och det var ju också lite grabbarna från landet och de elaka storstadspojkarna.
Och vi fick ju höra lika mycket skit i Karlstad som de fick höra här. Men man valde ju en sida då. Och det var the bad guys från Stockholm lite grann. Jag kommer ihåg det här, just det där när vi åkte och laddade och hur jävla fokuserad man var på att vinna match efter match. Och sen just känslan då när vi vann ner i Skandinavien. Och jag kommer så väl ihåg liksom en sån här känsla av att man liksom, fast vi ledde stort i slutet då, så var man ändå liksom så jävla fokuserad på minut för minut och liksom att inte verkligen släppa någonting. Och just när slutsignalen går är fruktansvärt roligt. Med tanke på det jobbet och det året innan då när vi höll på med kvalserien mot gamla Hammarby där man hade alla, många kompisar. En del hade ju kommit över till Djurgården då, men det var ändå rätt känslosamt och nästan åka ut mot gamla klubben. Och, så det var en skön känsla. Och det skapar ju också mer smak för hockeykarriären att man, det här är ju rätt kul att vinna faktiskt. Häftigt. Och vi hade ju otroligt profilstarkt lag det året. Eller alla år jag spelade, men det året i synnerhet kanske. Så att, det var roligt. Sen är det väl egentligen alla innovationer som mycket kommer från Borken då. Som vi fick vara med om också. Vi har varit inne på överlevnadsmarscher och fjällmarscher och grafologi. Och sådär. Han var ju banbrytande Borken på det sättet. Och det var väl i Hammarby också som vi stod i mål med ögonbindel. Och skulle intuitivt då försöka ta pucken. Och jag tror Micke Lindgren hette den Hammarby-målvakt som stod på andra sidan. Och, Figge då, Robin Figens pappa sköt ett skott. Robert Figen sköt ett skott en decimeter bredvid Micke Lindgrens huvud. Och grabbarna tyckte det var riktigt kul för de slog med klubban i isen och sen skulle man då känna när pucken kom va. Fast de hade ju inte skjutit än, de slog ju bara så gjorde man en parad va och de skrattade så de tjöt. Och sen så när jag väl kom på hur jag skulle orientera mig när man då har ögonbindel så kom jag på att ja, men jag håller handen på stolpen, då vet jag att jag står i mål. Det var bara det att jag stod höll handen på fel stolpe. Så då tyckte ju Borken att det var bättre att vi slutar den här övningen. Sen hoppar vi över målburar också. Det var också en sån här grej som träningsburarna, helt fyrkantig målbur. Och det, där visste man ju då, om du missar du nu och inte kommer över, då slår du halvt ihjäl det. Så då fick man åka full fart och sen hoppa över målburen. Så många av hans innovationer var vi först med också. Det, även om just kanske den hårda träningen var det primära, så var det ändå rätt annorlunda träningsmetoder. Och så. Också ett minne som var kul att vara med om. Just det där huggorms, det var ju faktiskt så att vi åt huggormar, eller en huggorm, och vi hittade den där huggormen och jag vet inte om, idag är ju huggormen faktiskt frilyst. Jag har ingen minne av att det var något tjafs om det då, men den låg i en sån här typ trangiabunke. Och varje gång man är förbi då, när vi tagit en rast så hoppar man högt. Huggorm och så här. Och sen så flodde vi den där och åt. Och man testade ju små bitar då. Och det var väl någon sån där, det var ju okryddat. Så det var någon mellanting mellan fisk och kyckling och sånt där. Och det var man ju tvungen att testa. Kan jag inte komma hem och säga att man inte har provat. Så här. Men det var tufft. Vi var ju ute ett par dagar och varit lurade hela tiden. Just innan vi verkligen hela gruppen bara nu jäklar. Nu kör vi. Och just den effekten som Borken ville ha. Men det, alltså Vaxholm där, kommer jag ihåg. Det var, ja, vi var ju med på allt. Då skulle vi ut på natten. Och jag tror ett moment var att vi skulle räkna om det var älgar. Och hur fan, och vi är ut där och inte fan såg vi någon älg, men vi nej, det var så här. Det var ett moment, sen fanns några andra moment där, men nu skulle vi i olika grupper och det var ju naturligtvis tävlingsmoment och så fort det var tävling så växte ju horn hos alla och då var det nästan så att ingen ifrågasatte vad det var för tävling, bara man gjorde det liksom, det var lite så. Men, och just den Vaxholm, alltså när jag tänker på, fan, hitta älgar där som ett tävlingsmoment, hur kunde man gå ut och bara försöka, kan jag känna nu, men
Det där triggade igång. Alltså så fort det var tävling. Vi var, det var som en hundgård där man ena triggade den andra. Sen var det liksom bara, vad ska vi göra? Och så gjorde man det. Det var så i de här grupperna. Som jag kallar liksom för den där riktiga sanna Djurgårdsandan. Var det tävling, det spelar ingen roll vad det var för tävling. Då skulle det bara göras och så gick man all in liksom i det. Och var det någon kompis som inte var med på det, då fick han höra det så dåna om det. Det där gjorde liksom att gruppen vart väldigt stark och det vart en otrolig målmedvetenhet. För man höll reda på varandra på något sätt. Och hjälpte varandra också, alltid så. Så fort det var, hjälpen fanns där så... Ja, det var... Vi präglade varandra på ett jädra positivt sätt. Just i den här sportvärlden som innehåller så mycket så skapade vi en jädra skön atmosfär som var värdefull och hela tiden ha där runt omkring oss. Och från början där, vet du, Thomas Eriksson, vi var låg på förläggningen ute i Vaxholm och sen kom de ut och sa de att 8 väckning, 9 frukost. Och sen kom de in och så slog de en metallförmål på de här sängarna då. Alla som har legat lumpen vet vilka sängar jag pratar om. Och det rasslade ju och Thomas Eriksson låg och skrek att hans klocka hade stannat igen då. Han hade en fin Rolex-klocka, att jävla klockan stannade på 4. Och alla andra tittade, våra klockor också stannade 4. Så var det väckning 4 och så var det terränglöpning. Och sen började med att nypa alla fuskgrejer man har tagit med sig utöver den här utrustningslistan. Och sen var det ett par tuffa dagar. Men som sagt, det är faktiskt ett positivt minne. Jag kommer ihåg väldigt många detaljer från det. Man har ju berättat för många människor liksom sådär, så att, och det repeterar man ju själv. Och sen när man träffar någon gammal lagspelare så är det alltid någon gång som man nämner det. Liksom. Och Benke Broberg och Borken och de andra ledarna, de låg ju oftast på andra sidan öarna där vi var och paddlade eller gick och sen drack starköl och käkade god mat. Och vi åt hundkex och blåbär och det vi hittade i skogen. Utom den här gruppen vi kallar för apatigruppen, de la sig mest och sov när vi hade vila på perioden. Men vi rörde oss tror jag typ. Både till fots och kajaker, typ 15 mil på 4 dagar. Lördag morgon till tisdag, ja, jag tror det var något sånt där. Fjällmarschen vi gjorde tror jag året innan, den tyckte jag nästan var tuffare ändå. För då slarvade vi med att äta, vi hade mat med oss, orutinerade, bara gick. Och när man inte får äta ordentligt så springer man in i väggen. Det gjorde jag första natten där. Fruktansvärt var det, alltså med huvudvärk och den här mattheten och så vidare. Så jag tycker nästan att den var minst lika jobbig som själva den stora överlevnadsmarschen, om man får kalla den, som där vi åt tuggormar. Om man säger, efter ett par tunga år där var ju lite stökigt när Borken kom tillbaks från landslagssessionen där och fick vi en ny tändning och sen kom in nya unga duktiga spelare, Johan Garpelö, Micke Johansson, Charlie Berglund och hela den generationen kom in då. Och sen likadant där, då var man banbrytande i spelsystem och vi var oerhört svåra att slå. Så att det kom in en ny era och då var vi först igen liksom. Också med mycket som spelare som fostrades i liksom den gamla andan och ändå var duktiga, innovativa. Och sen var det lite ett annat spel. Vi var mer kanske spelskickliga eller vad ska jag säga. Vi var tyngre och tuffare kanske tidigare på 80-talet. Och lite mer och väldigt, väldigt strikta taktiskt då. Så ibland nästan lite tråkigt när man vi liksom alla säkerhetssystem, ingen dribblar på blå utan lägger in istället och vänder tillbaka så där. Så att det var lite häftigt, då var vi liksom först igen med någonting då. Och sen var vi ju först, om man går tillbaka ytterligare några år, så var vi först med målvaktstränare med Thomas Magnusson. Det fanns inga klubbar som hade målvaktstränare och jag vet att mitten av 80-talet bytte jag parader från gamla klassiska skridskoparader till trätschackparader som man kallar det för.
Och jäklar vad vi nötte den där paraderna. Liksom. Träning efter träning stod vi och nötte. Liksom. Och till slut så var det automatiserat. Och så började man använda den breda sidan på benskydd för att vika undan den. Och idag spelar man ju liksom med V-split med båda knäna i. Då. Så att den utvecklingen börjar ju då kan man säga. Men innan var det skridskoparader som i och för sig är vackert att se på, men idag är det ingen som förstår vad det är för något. Och det är helt ologiskt att vända bort benskyddet och visa den smala kanten ut mot skytten eller pucken. Så att det vart en ny era där i slutet och den höll i sig länge sedan. Så kom nya generationer som var också vinnarskallar och fostrades in i den här kamratskapen. Och många ledare var ju med länge. Bengan Gustafsson, doktorn, Lasse Lindgren, tandläkaren och Thomas Magnusson och så vidare. Som också en del i hela det här lagbygget. Nej, häftigt att vara med. Vi pratade ju om Södertälje där och då gjorde vi det man inte får göra. Alltså överladda. Även 83 där, då var vi ju iväg ganska mycket och åkte direkt till matchen från Smådalare gård och sådär. Så när man kommer in i det och lager bestämmer sig för vad man ska göra så är man ju otroligt fokuserad på just slutspel. Och det gäller liksom att summera upp matchen, glömma, glad om man har vunnit och förbannad om man har torskat. Sen är det bara dagen efter så är det antingen, om det inte är träning så är det kanske någon rehab. Och sen är det laddning för ny match. Och då gäller det liksom att vara på tårna igen. Och det är ju en jävla skön känsla man krigar en hel säsong och sen står där med bucklan. Och dela det med supporters och ledare och familjer och sådär. Det är faktiskt en skön känsla. Så när man ser lagen vinna idag så blir man så här, fan skönt, det har man faktiskt varit med om. Även om man idag förstår också vilken tuff resa det är egentligen från april, maj när man börjar försäsongen till hela sommarträningen till augusti när man liksom kör stenhårt hela augusti för att komma matchform till serien börjar i september. Så att det är ändå skönt att vara med på resan och veta det, vad det krävs också. För det är många som frågar sig, saknar du inte? Nej, men nej, själva spelet och vägen dit saknar man inte direkt. Däremot saknar man ju ljuget i omklädningsrummet och när man åker dagen innan, bussresan till en bortamatch. Och du vet, det kan man ju sakna. Men nu får man träffa kompisarna i andra forum istället. Ja, det var inte så vackert kanske. Å andra sidan, mitt galler var inte heller så vackert. Vi stred ju för att ha de här trätschackallerna som då, men Hockeyförbundet och Jofa var ju lite, de var huvudsponsorer så att de kanske bromsades lite grann av att det var samarbete där. Och jag ville aldrig ha ansiktsmask utan jag ville spela med gall. Jag tyckte man såg dåligt de där maskerna då. Och de här schackplantmaskerna som Pelle Lindberg var känd för att spela, de var ju, ja, det var inte direkt säkert. Va? Jag menar, ögat låg ju väldigt liksom, så att man kunde få bli träffad. Träffar man rakt i ögat så var det ju fara och färde för synen så att säga. Så att, nej, jag spelade med galler. Och sen man tittar idag vilken utrustningsutveckling det har varit. Och man tittar på kombinat, alltså det som skyddar bröst, överkropp, armar. Jag kommer ihåg när man var junior i Hammarby. Det var som att ha en seglarjacka på sig med kuddar. Och varje träning så var man blåslagen. Och idag så reagerar inte målvakterna om de blir träffade överkropp. Det är liksom häftig utveckling. Och tyngden på utrustningen. Och jag menar som mina målvaktsbenskydd som jag hade. Debuterade i Djurgården med dem. Och jag vet att jag har sett lagbilder när de är gula och fina. Djurhår i och man ville ju att benskydd skulle vara koniskt där för att man stod ju ganska mycket rakt upp och ner så vill man ha mycket bredd längst ner och det vart ju då i och med att puckarna kom och man slog med målvaktsklubban på för då gick ju djurhåren av så där. Och då föll de ju ner så vart det ju liksom en bredd och ibland så lämnar man in dem på hockeyreparatören så breddar han lite där, fuskar lite och breddar lite snyggt sådär. Men då hade man benskydd. Så mina första Brown-benskydd som jag hade i Djurgården, de hade jag från
81. Och sen spelade jag OS 84. Kommer inte ihåg om jag spelade SM-final mot AIK med dem, men där spelade jag OS 84 med de här benskydden. Och jag skulle bytt till ett par KH-benskydd, gråa. Och de stod jag med mot Tjeckoslovakien matchen innan OS började. Och vi spelade i Trenčín, tror jag. Och jag kommer ihåg att det var ju då Tjeckoslovakien, och det tror jag ligger i Slovakien. Så att de första delen av deras national så var helt tyst i ishallen. Tills den slovakiska delen kom, och då sjöng hela publiken. Det var en sån här häftig upplevelse. Men i alla fall, det gick fruktansvärt fort som vi gjorde mot Tjeckoslovakien på den tiden, och framförallt borta då. Och jag tyckte inte jag hängde med de nya benskydden, så jag bytte till mina gamla benskydd i pausen faktiskt. Så jag bytte tillbaka till mina gamla Brown som jag hade då i, ja, det blir ju nästan 4 säsonger. Och Johan Kellerstam, han åkte upp med dem varje vecka till hockeyreparatören och fick reparera, sy och fixa ordning med benskydden. Och en dag kom han och sa till mig, Roffe, nu får du fan med byta benskydd. Vadå då? Ja, de hittade levande maskar i benskydden, så att då var det bara att byta. Men i och med att det var djurhår och var stenhårda benskydden, så tog det otroligt lång tid att köra in dem då. Men de var ju sen som en massa, det var ju som en del i kroppen nästan när man väl var inkörda. Och idag är målvakterna, jag tror att de kan träna någon vecka så kan de spela med dem. Och vi trampade på dem, vi slog på dem, vi böjde dem, vi gjorde alla möjliga grejer för att de så snabbt som möjligt skulle kunna spela med dem. Så att det har varit en otrolig utveckling på målvaktsutrustningen. Och jag vet, jag har sett bilder på när jag spelar, där jag står rakt upp och vilar i målet rakt upp och ner. Och då är till och med en glipa mellan byxan och benskyddet. Och idag har de ju benskydd som säkert är 2 decimeter längre än vad vi hade. Och då ville man inte att benskydden skulle vara långt. Man ville vara rörlig, man jobbar ju stående, man jobbar ju väldigt offensivt mot pucken och sådär. Och man gjorde ju inte alls de paraderna man gör idag. Så en viss skillnad. Och tyngden, alltså framförallt benskydden, väldigt, i och med att djurhår. Och speciellt kanske när det har varit blött så var de ju extremt tunga alltså. Att det idag man känner på ett benskydd som är nästan dubbelt så stort, så är det ju hälften så tungt. Det är liksom, man blir, fan, det var lätt det var. Det är som fjädrar så här. Så att, ja, lite skillnad. Och jag vet att Björklövs målvakt för ett par år sedan testade Göte Välitalos utrustning och var nästan inte chockad över hur det var. Liksom, och just den här känslan av att man inte är skyddad. Och, man täcker ju inte så mycket heller. Och det ser man också på gamla filmer. Målvakten jobbar ju väldigt mycket ut mot puck och sticker ut. Och det är klart, en sidledspass, då är du ju borta. Plus att du var ju rätt ihålig med iskott och runt benen och sådär. Helt annat målvaktsspel. Den utvecklingen är ju fantastisk som har skett. Betydligt svårare att göra mål idag än vad det var på våran tid. På den här tiden så såg ju målvaktsspelet lite annorlunda ut än vad det gör idag. Delvis beroende på att utrustningen såg annorlunda ut. Utrustningen har ju utvecklats enormt på senare år. Parallellt med att spelet har utvecklats. Men då var det ju ett stående spel framför allt. Då var man antingen stående eller så var man nere på isen. Och stod man upp, då kunde man flytta sig och då kunde man göra räddningar stående. Men var man nere på isen, då handlade det bara om en sak, det var att resa sig. Men det som utvecklas mest, det är ju att nu flyttar sig målvakten nere på isen också. Vi hade inte riktigt den insikten, varken målvakter eller målvaktstränare på den tiden. Så det är något som har kommit efter. Så då handlar det väldigt mycket om att snabbt ner och sen snabbt upp. Och Roffe var ju extremt bra på det där, att ta sig upp till stående. Och det var ju något som han hade utvecklat tack vare sin spänst och sin styrka i ben och bål. Så han studsade ju upp igen till stående och gjorde sina räddningar ifrån stående oftast då. Sen var han dessutom taktiskt drillad. Liksom. Så han var bra att spela i närspel och kunna spela nere på isen. Men som alla andra målvakter på den tiden så flyttade han ju inte nere på isen. Utan det gäller att komma upp igen för att kunna flytta.
Så att spelet var mycket mer stående och Roffe var naturligtvis också en mer stående målvakt då som alla andra. Sen hade han ju bra reflexer och jobbade bra med händerna och en bra plockhandske och bra med stöten. Det som han hade utvecklat, kan vi säga först av målvakterna i Sverige, det var någonting som han och Leffe Borg kallade trätjackparaden. Som sen blev ett signum egentligen för svenska målvakter som vi jobbade väldigt mycket med under senare delen av 80- och hela 90-talet. Att man jobbade med att framsidan av benskyddet för att rädda. Tidigare hade det varit väldigt mycket skridskoparader som Roffe körde också naturligtvis. Men han utvecklade den här tekniken med trätjackparaden som då var Borken och Roffe benämnde efter Vladislav Trätjack. För han var duktig och han hade utvecklat just det spelsättet. Och det körde vi väldigt, väldigt hårt med målvakterna på den tiden. Och Tommy Söderström blev ju exemplariskt bra just på de här trätjackparaderna. Men Roffe hade börjat den skolningen så att säga redan med Borken. Men vi drillade det där rätt hårt. Och det var något som var signifikativt för Roffe. Och sen var det en sak till och det var hans höga plockhandske. Att stå med plockhandsken väldigt, väldigt högt och vara beredd. Och visa den för skytten för att puckföraren skulle liksom se att det var stängt där uppe. Sen när han väl började jobba så kom ju den där plockhandsken ner lite grann och jobbade från ett mer neutralt läge. Men Roffe stod väldigt, väldigt högt med plockhandsken. Och det var också signifikativt för hans spelsätt. Och skapade ju en skola egentligen. Och jag minns bland annat så kom det en juniormålvakt till Djurgården som hette Stefan Ivarsson som vi brukar säga att han var mer lik Roffe Riddervall än Roffe Riddervall själv. För han hade anammat det här spelsättet med trätjackparaden och den höga plockhandsken. Så att det var många som kopierade Roffe. Och det var ju naturligt eftersom han var så framgångsrik. Nej, men liksom det, jag kommer ihåg när man kom till Djurgården och Lasse Björn och Rolle Stolz och Charlie Mild. De här, och man bara hade ju jävla respekt för dem. Och morsan och farsan var ju djurgårdare. Och de, liksom, de pratade om Lasse Björn och sen Tumba och de här liksom som gudar då. Och så kom man dit och sen bara morsade man på Rolle Stolz och Lasse Björn. Det var ju jättestort och sådär. Och så visade det att de var superschyssta killar. Det skapade ju också en miljö egentligen för oss. Likadant som det säkert är idag att man har man schyssta gamla spelare. Vilket inte alla elitidag har tror jag. Men Djurgården har jag den uppfattningen att det är så. Det skapar ju också en vi, familjen Djurgården. Liksom, här är vi schyssta mot varandra. Vi sitter inte och håller på och snackar om 60-tal eller i vårt fall 80-tal. Det var så jävla bra då. Utan allting har sina nya förutsättningar. Och det gäller att ta nya tag och gå framtiden till mötes. Liksom. Så att det kan jag ibland känna liksom så här, tagga ner lite grann. Så här. Och jag menar, det var en annan konkurrens då, det var en annan sport och målvaktsspel var helt annorlunda. Och det är så det är. Om 20 år kommer vi ju tycka, kommer spelarna idag sitta likadant som jag gör nu och säga liksom att så var det och sådär. Så och jag menar, man klagar på barn och sådär och det har alltid varit så att, det gjorde man på 1800-talet också, att dagens ungdomar är bedrövliga eller så. Men det är också en reflektion att de var väldigt sympatiska, Lasse Björn och Rolle Stolz och Charlie Mee, alla de här som var på matcherna liksom väldigt ödmjuka och schyssta och det kommer jag faktiskt ihåg väldigt väl. Att de var liksom inga jävla gnäll när man torskade utan det var mer att de var där och var stöttande liksom. Det var häftigt. Det var ju så på den tiden att då spelade man ju med grejerna flera säsonger. Och de skydden som Roffe hade då när jag kom, de hade hängt med ett tag och de hängde också med några år efter. Jag vet att det var året vi spelade SM-finalerna mot SSK, då hade han nya benskydd. Och då hade nog de här brandskydden hängt med ett antal år innan dess. Men så funkade det då va? Nu byter ju spelarna och specifikt målvakterna, de byter ju skydd flera gånger varje säsong. Och har ju skydd att växla med också. Va? Men på den tiden då höll grejerna. De fick lov att hålla. Om man är i Djurgårdens omklädningsrum och de fortfarande har lagbilden uppe där från 81-82. Då ser man de här benskydden då som ser väldigt stela ut. De är gula.
Och de här alltså spelade nästan 4 säsonger. Och idag byter de 1-2 gånger om året, tror jag, benskydden. Och det är djurhår i. Och Johan Kellerstam, när han ser den här, om man ser den här intervjun, så tror jag han får kalla kårer efter ryggraden. Han hade uppe de här varje vecka hos hockeyreparatören. Ni ser det, är lappat och sytt överallt. Och han sa till mig då att nu Roffe får du köra in på nya benskydd då. Och jag frågar varför då? Jo, de har hittat levande maskar i, och det är väl det här djurhåret då som drar till sig levande varelser. Men de här då var ju målsättningen att de skulle sitta tight så, var korta, strax ovanför knät. Och man ser ganska tydligt här bredden nere. Det här är ju ett vackert benskydd. Långt ifrån benskyddet idag, som är nästan helt fyrkantiga och mycket längre och mycket lättare. Det här väger ju väldigt mycket. Och just de här träningslägrena i augusti, när man ändå, man tyckte att man hade tränat stenhårt hela sommaren. Så gick man på is första gången och det kändes som att man inte hade tränat en enda gång på försäsongen. Och man var, och det stapplades och det var riktigt jobbigt. Och då när man tränade 2 pass om dagen ibland och de här varit blöta, så vägde de ju då ännu mer, va? Dubbelt så mycket. Så att... Så det här är mina gamla Brown. För de som följde yngre målvakter som än idag pratar om mina gamla Brown. Så här är de. De finns fortfarande kvar. Och det är ju extremt svårt att skilja sig från sådana här benskydd när man har kört in dem så länge. Men till slut blir skinnet så dåligt. Och när det blir blött så går det nästan sönder utav puckträffarna. Och sen vet jag att man körde med, när de var väldigt ur, alltså djurhåret försvann för mycket, då spelade man med, hade man fotbollsbenskydd under. För att skydda smalbenen, så slog igenom puckarna. Nostalgi, verkligen. Och det här är ju klubbhandsken. Plocken vet jag inte riktigt vad den är faktiskt. Det här är den klubbhandsken Brown som tillhör då tillhör benskydden, och de här hade jag också ganska länge i Djurgården. Plockhandsken var ganska mycket svart i, som det, som man ser på det här kragskyddet här. Jag var sponsrad av Brown, så att jag fick plocka ut lite kläder och så här. Det var ju stort också att man fick ett eget kontrakt med målvaktsgrejer. Sen bytte jag till att spela DR många år. Och det här året var 88-89 när vi vann mot Leksand borta i Leksands ishall. Och då hade jag de här handskarna. Benskydden vet jag inte riktigt vad de är. Och det var väl det året vi inte vann designpriset, tror jag. Jag tror att om supportrarna får rösta på de sista 50 åren så kommer det här förmodligen vara bland de absolut fulaste. De dräkterna var inte roliga. Och sen, dessutom hade vi ju då, jag gjorde reklam för Löfbergs Lila. Så blev det inget ont om det kaffet, men det var ju ändå Färjestads märke och sådär. Jag vet att det, redan då var det lite tjafs med supporterna och de var på med och sponsorer och sådär. Och jag tror att det har blivit ännu mer liv idag än vad det varit då. Så jag spelade DR många år. Ett kanadensiskt märke. Så är det, men när jag tittar så ser det ut som att man tagit några puckar. Och här hade handskarna då börjat komma lite mera med breddningar och sådär. Jag vet inte, om man, jag tror att den ändå är trots allt ganska lite mot dagens plockhandskar. Ja, kul att plocka upp lite grejer så där. Det har man inte jag sett på ja, 20 år kanske. Jag låg längst in i källaren. Sen som sagt, första matcherna så ville jag ju stå i pjäxor där, så man kom direkt från landbandyplan. Och sen min pappa Lennart var ju väldigt intresserad och involverad i Fruängens IF där jag startade.
Och han och mamma Gun, de ställde upp och skjutsade oss och hjälpte oss och var lagledare och sådär. Och pappa gjorde mina första målvaktsskridskor på jobbet på Miss och Mex i Fruängen. Och han påstod då när han levde, han gick bort 87, att det här var världens dyraste målvaktsskridskor. För den är gjord i någon speciell metall som han gjorde på jobbet då. Ja, det är häftigt att se. Och det var ingen skydd i den sådär, men det är ändå en målvaktsskridsko. Och många andra hade ju spelat med utespelarskridskor, så att det var ju superstort då. Och sen min framlidne moster Inger, hon, jag fick dem här när jag fyllde 18 tror jag. Då hade pappa gjort ordning dem och sådär. Han hade skårat in en puck så att den kunde stå i prisskåpet. Och då frågade jag min framlidne moster Inger att och undrar om det inte var svårt att åka skridskor när den här pucken var här. och sen skridskor nummer två innan man förmodligen fick riktiga målvaktsskridskor i någon citationstecken, då var de här. Och då kapar vi av den här så att det såg ut nästan som en riktig. Här är någon annan typ av material. Och för alla nostalgiker så kommer du säkert ihåg de här skridskorskydden. Det är ju, ja, bara det är ju häftigt med den här ringmutten här på baksidan. Så det var mina första målvaktsskridskor. Och likadant här. Utvecklingen har gått framåt. Men det är kul att se. Och sen hade jag, pappa Lennart gjorde ju en klubbhandske till mig. Där han hade plagierat CCM. Märket då, eller texten CCM, och det var ju många som frågade vad jag köpte den där och så vidare. Och han var extremt teknisk och skicklig på att göra saker, det ser man ju på målvaktsskridskorna. Och just bara komma på idén att göra på målvaktsskridskor. Så de gjorde i Fruängen på Missonax, ett företag som byggde kopieringsmaskiner på den tiden, eller offsettryckad. Ja, häftigt. Sen plockar vi fram den här för att ta fram en hockeytröja som kanske betyder en av absolut mesta i min tröjsamling. Jag har ju haft förmånen att spela på VM och OS och sådär, och då har jag bytt tröjor med både med svenska spelare men även utländska, och det är jättekul att ha. Och sen har man ju då fått från alla SM-guld och sådär. Och det här för nostalgikerna, Djurgårdsnostalgikerna, tror jag den här ligger varmt om hjärtat. 83 vann SM mot Färjestad i Skandinavien i Göteborg. Och sista matchen den här har spelat var ju faktiskt den matchen mot där vi vann med 6-2 mot Färjestad. Ja, häftigt. Och det här är ju otroligt liten tröja. Alltså de var nästan dubbelt så stora tröjor då, just att man hade tunna skydd. Ja, jag pratade en del om laget och de starka lagen och de här förmånen att spela. Och kamratskapen som var i Djurgården också. Liksom det var, alla drog åt samma håll. Sen har jag fått några individuella priser, och det här är ett roligt pris. Det är från när jag spelade i AIK som pojklagsspelare. Och det är från Lasse Söderholm som var en tränare och lagledare hette. Han skriver så här: AIK Hockey C2 1971. Jubileumspris med 4 utropstecken. Roffe, du höll nollan 10 matcher i rad. Det gör du nog aldrig om. Och det har jag inte gjort förstås. Och det var till finalen i Sankt Erikscupen. Och vi spelade som jag spelade med 59-erna då. Jag är ju född 58, så att jag, sen när det var dags att gå upp nästa klubb, då hade de ju 2 målvakter i AIK, så då gick jag till Hammarby. Där de också hade 2 målvakter. Och den ena var Pelle Lindberg, och sen hade vi en kille som hette Uffe Aronsson. Så det var ju, konkurrens var inte mindre i Hammarby direkt. Och där var jag sen i 10 år. Om man tar upp något annat individuellt pris som också fick efter en Djurgårdssäsong. Det var min sista säsong i Djurgården. Det är guldpucken. Det var ju otroligt stort att få ett individuellt pris av den valören. Jag tittar nu när de spaltar upp vilka som har fått det, så ser man Rolf Riddervall med stor stolthet.
Och det var väl den första VM-turneringen som jag var helt och hållet första målvakt, kan man säga. Jag stod väl 7 av 10 där, 8 eller 7 av 10 tror jag. Och vi lyckades ta EM-guld då. Idag spelar man ju den här Eurotour, heter det va. Och då vann vi EM-guld faktiskt. Och sen lyckades vi ta VM-silver. Och vi förlorade VM-finalen mot ryssarna med 3-0. Och det roliga var, om man spolar tillbaks, så innan OS 88, jag var borta några år från landslaget, så hade jag en chans att vara med i B-landslaget i Sankt Petersburg med Curre Lundmark. Och jag var ju den äldsta spelaren som hade varit där uttaget. Jag var över 30 år då. Och jag var ju väldigt sådär, var OS-truppen var uttagen med 3 målvakter. Och jag skulle åka med Sankt Petersburg med ett ungt lag. Det var det jag berättade om. Kjell Berglund slängde upp plaketten på läktaren. Men jag var med där och lyckades väldigt bra. Och vi förlorade som sagt finalen mot Sovjet med 2-1. Jag gjorde en av de bästa matcherna jag gjort faktiskt. Och den uppvärmningen kommer jag ihåg. Det var den sämsta uppvärmningen jag gjort någonsin. Och jag gjorde en av de bästa matcherna trots det. En uppvärmning där jag liksom inte, jag stod fel, jag tappade, snubblade. Helt sjukt. Och sen gör man en sån, en av topp 5 utav de matcher jag spelat. Men det i alla fall belönas jag med guldpucken. Och då var jag väldigt stolt. Min första turnering som jag var med och spelade, det var OS i Sarajevo. Det är också en väldigt starkt minne. Dels att vara med till OS och se alla andra idrottar. Och ett starkt minne därifrån, det är ju att jag gick och smygtittade några gånger på målvaktsligan. Hade de på en sån här jumbotrontavla, eller man kallar det för. Och då stod jag högst ganska länge. Etta, Rolf Edvald Sverige. Sen stod Tretschak, tvåa. Kralik, trea. Och vet sådär. Och det kommer jag ihåg så här. Shit, titta, där står jag överst före Tretschak. Och då vann vi bronsmatchen med 2-0 mot Kanada. En tidig morgon. Jag tror matchen började 10. Och ett oerhört starkt minne, just för att vara med och delta tillsammans med massa andra idrottare och sådär. Och sen historien med Balkankriget, när man har fått sett ishallen sönderbombade, också ett negativt starkt minne, när man liksom förstår att det här var vi gjort, spela hockey, det är sönderbombat nu. Det är ett starkt minne. Och självklart ligger ju nålen här, moderklubben Fruängens IF. Fyller i år nu, det blir tårta nästa måndag. Och sen här, jag tog fram. Här är VM-guldet 91, det var ju också stort. Där vi lyckades vinna mot Sovjet, deras sista tävlingsmatch. Och när man har varit med på 80-talet och när man kämpar för att undvika tvåsiffrigt, så var det ju väldigt stort att få slå dem, och då hade de ju ett väldigt namnkunnigt lag. Och vi hade ett fantastiskt lag med två generationer som möttes. Vi hade några av de bästa genom tiderna som slog igenom den turneringen. Mats Sundin och Niklas Lidström. Och vi hade en äldre generation som var absolut på toppen utav sin hockeykarriär. Det var stort. Och här är SM-guldet 83 tror jag. För att ta fram några som ligger lite extra varmt om hjärtat sådär. Så att, alltså ibland när man tittar på de lagen man hade förmånen att få med, så blir man stolt. Och sen även när man tittar på de lagen man var med och slog, så tittar man vilken laddad laguppställning man hade. Där de slog vi, det är lite kul faktiskt. Lagidrott bygger på att man har, inklusive ledare, 30 stycken som du vet, jobbar för ett mål man gör varje dag utan egentligen en uppoffring. Det kommer naturligt.
man har vinnarskallar. Vi hade ju, i våra lag där hade vi ju massvis av dem. Det var ju inte bara ett par stycken utan alla. Och en av de stora i det sammanhanget var ju Thomas Eriksson som varje träning, varje dag. Och han var inte ensam. Men han var ju en härförare på plan också med uppoffrande spel och duktig skytt och powerplay. Och jaga spelare som inte gjorde rätt för sig. Och jag kommer ihåg en match, vi spelade mot Leksand borta. Och han ramlade i alla fall och lyckas sätta skridskon i min rygg. Så att hans skridskospett gick in i ryggen och blödde ju som skjutsingen då. Vi hade väl vita dräkter då, så att det var ju blod på isen och tröjan var ju blodig. Och han bara, res på det. Visa inte. Hela isen är blodig. Då fick jag ju fortsätta spela. Då var det bara 2 minuter kvar paus. Så fick jag sy i pausen då. Det var ju mycket blod på isen som fick skrapa bort. Och självklart använde man det där då som att man var riktigt tuffing och spela fast det blödde och sådär. Men jag kommer ihåg att han sa det. Nej, men res på det nu. Det visar inte det där. Det blir lite svårt att dölja. Hela isen och tröjan är full med blod. Så där. Men det, så var det ju hela tiden när man gjorde illa sig. Eller så här, visa ingenting. Och inga gnäll och ingen filmning utan liksom. Så Thomas Eriksson var en av dem, men vi hade många andra också. Många som var tysta. Så. Ja, men Roffe lärde jag känna då på unga dagar där. Han är lite äldre än vad jag är, men vi kom ganska nära varandra faktiskt. Jag hade ganska samtycke om musik och sånt där bland annat som gjorde att vi kom nära varandra. Men Roffe för mig är en renodlad tävlingsmänniska. Det är han. Och därav sina framgångar självklart då, både med landslag och med Djurgården. Så att Roffe höjer jag högt upp bland alla målvakter vi har haft, absolut. Jo, men alltså faktum är att man pratar nästan aldrig om, du säger ju själv, alltså man tappar historien. Och vi som har spelat tappar också historien. Jag kommer träffa några Djurgårdslegender imorgon, Kalle Lilja, Ake Jonsson. Och sen är det ju alla de som är med, som åker imorgon då, har spelat i Bajen. Utom en av mina barndomskamrater, han har ingen anknytning alls med idrott mer än golf då. Men när vi snackar minnen nu så är det 90% är våra golfresor och kommer ihåg Mallis 84 och det där. Vi snackar ganska lite hockey och det känns lite grann som att man är ganska historielös sådär. Går jag på en Djurgårdsmatch idag, jag tror att det är ganska, jag tror inte att det är utav klacken, jag tror inte att det är så många som vet vem man är sådär. Att liksom man tappar lite och det är därför gör ni ett kanonjobb. För det är liksom att lyfta upp historien. Och så behöver man ju inte bli övernostalgisk för det. Men det är ändå viktigt att veta. Liksom. Och vad innebär det vad hockeyspelare Djurgården? Jo, men det är skölden. Liksom. Och ska man fortsätta utvecklas så måste man ha det där. Banbrytande och liksom tuffast och hårdast. Och det är många hockeylag som nederlagstippade och så här. Så går man in och bjuder på mål bakåt och man gör, alltså istället för att verkligen se till att alla tror att vi kommer att åka ur. Vad gör man då? Jo, men då måste ju vara tändväska för att verkligen bli svårslagen. Igelkott försvar, täcka skott, kriga, du vet. Ja. Jag var nog ganska jobbig som idrottman tror jag. Jag vet när jag spelar fotboll så här. Jag punktmarkerade en kille som lirade division 3 i regementsmästerskapen. Och till slut sa han, du är den jobbigaste spelare jag mött. Och jag spelade med Peppe Holmberg som spelade i Hammarby många år i Allsvenskan. Så Peppe spelade libero, jag spelade markerande innerback. Och jag sprang och markerade den där killen. Och han tyckte jag var så fruktansvärt jobbig. Och då hade Peppe sagt, punkta honom och gjorde jag. Jag var ju som en lim på honom bara hela tiden. Till slut tröttnade han ju. Och det är skönt det där att kunna plocka ut någon.
Och när vi vann 91 så Bengt-Åke Gustafsson plockade bort Kamenske då också. Fantastiskt defensivt jobb. Och då hade vi också en sån där, som jag sagt tidigare, fantastiskt duktiga spelare som slog igenom. Jag menar, Sudden och Lidas är några kanske topp 5 genom tiderna när man ska rangordna spelare i Sverige. De slog igenom då. Sen hade vi då massvis med andra spelare som också gjorde sina roller. Du markerar honom och du gör det. Och, alltså, och det bygger på det att man har ödmjuka spelare som när coachen säger hoppa, då hoppar man. Och det var det vi gjorde med det här unga laget som kom från Hammarby in i Djurgården. Och som, det var ju att vi gjorde alla de här grejerna. Med liksom, många kan tycka att vi var lättlurade, men alltså, vi gjorde det med och jag tror att jag spelade golf med Putte Karlsson här i somras och han hade ungefär samma uppfattning tror jag. Just att, vi var obekväma att möta och vi gjorde liksom hela tiden de här grejerna. Och sen hade vi många spelare som var spelskickliga som också var väldigt tuffa, fula, eller som liksom Kalle Lilja, Micke Telvén. Och sen kom ju Tom Alvelin och Marcus Ragnarsson och de här. Alltså det är ju bara kanonspel alltihop. Det är klart att vi hade ju en bra grund att bli bra också i och med att vi hade så mycket bra spelare. Och sen under 80-talet så försökte man verkligen ha Stockholmsspelare. Jag menar Stefan Pärlström, Falun, Marcus Ragnarsson, Östervåla. Sen var det ju bara spelare från Stockholm. Lokalt. Mina minnen med Roffe Redevall var ju från när jag var 13-14 kanske så skickade jag brev till honom. Och så fick jag svar och idolkort. Och för mig har han varit min stora idol hela livet och jag kysser hans fötter fortfarande när jag ser honom. Och, men sen när jag kom upp i A-laget, när kan det ha varit, 88 kanske, jag var tredje keeper. Jag kommer inte ihåg om det var han och Ytter eller han och El. Så jag såg ju upp honom hela tiden. Jag stod i gången när de skulle gå ut till matchen. När jag var 15-16 för då spelade jag Djurgårdens juniorer och såg hur han betedde sig och tyckte hans skydd var coola och jag köpte exakt likadana en plock som han hade, Brown hette ett märke då, specialbeställde efter sin hand då. Morsan och farsan fick väl punga ut en jäkla massa pengar för den var väl dyr som attan, men jag ville ha en sån så då fick jag det. Och sen när jag var uppe i A-laget där så var jag tredje keeper. Vi var tre målvakter på isen. Så jag fick ju stå i ena hörnan för de ville inte byta så ofta. Roffe och jag tror det var Ytter och Elo. Två skilda år. Så att jag hade inte så himla roligt på den tiden. Men jag kunde ju studera hans sätt att vara och hans sätt att spela på isen och så. Och för mig, jag försökte ta efter precis allting. Och sen så spelade han och jag ihop 89-90. Och då tror jag spelade fyra matcher i hela elitserien. Jag tyckte det var astråkigt. Även om jag fick sitta och titta bakom honom så lärde jag mig himla massa utav honom. Och han gav mig bra tips och så. Och sen drog han till Timboro. Och det var ju min lycka för då fick jag börja spela. Annars kanske jag hade lagt av för jag var supertrött efter den säsongen. Och sen kom vi till landslaget ihop han och jag. Spelade Canada Cup 91. Och då så fick jag spela på de flesta matcherna. Så det kanske inte var så kul för honom då, för då hade jag ju gått förbi honom. Men jag var ju nöjd, fast jag spöade min stora idol då. Svesse Svensson, Gunnar Svensson. Han var ju tränare hos oss och alltså frekvensen i skridskoskär och i löpningen skulle man kunna påverka genom att få lite hjälp. Svesse sätter sig i sin bil och Micke Johansson sitter i bakluckan på bilen med ett par band som hade fäst runt midjan på Janne Claesson. Och mellan Söderstaden och Hovet då, det var en sån här rufflig asfaltsyta och där skulle man köra där så att han skulle kunna få upp frekvensen i benen.
och springa lite snabbare än egentligen klarar av. Och Micke Johansson satt och höll de här typ tömmarna nästan då till Janne Claesson och sen körde ju Svesse då. Och när han växlar då från kan det vara, tvåan till trean så var det lite för fort för Janne Claesson så han vurpar ju. Och i den farten då, han var ju gammal friidrottare Janne Claesson, han var ju jättesnabb liksom, så då gick ju undan och han följde ju och vägde väl på ganska stor kille. Och han ramlade ju då, åkte ju då efter bilen då och slog sönder armbågar och ett köttslamser överallt. Veckan efter fick han sparken och gick till Södertälje. Det var hans sista minne av Djurgården och Gunnar Svensson då. Att just den där skönt exempel på innovativa träningsmetoder. Svesse var ju, det vart ju så här, många tränare vart ju lite också så här, skulle ju gå lite grann i Borkens fotspår och så där. Och ibland så måste man kliva ur dem också. Inga ont om Svesse på det viset så, men alltså det var ju liksom att det vart lite modigt att man alla skulle göra lite specialträningsmetoder då. Ja, men det var ändå ett kul minne och jag tror i alla fall att det har läkt idag, Janne Claesson. Alltså, vad gäller Borken så petade han ju mig från Kanada Cup 84. Och det kan man säga sen att det är fortfarande så svider det lite grann i hjärtat. Och han gjorde det ganska raffinerat. Han skulle säga till alla, vi hade fruarna på hotellet, då, vi bodde väl på Malmen tror jag. Och sen skulle vi åka till Kanada dagen efter. Och då skulle alla de som inte fick plats också få besked på hotellrummet då. Och Sanna var ju nyfödd. Hon var bara ett par månader gammal. Hon är 31 idag. Och när det knackade på dörren förstod man att nu var det kört. Och jag kommer så väl ihåg vad han sa. Han sa att jag tänker ta bort dig från Kanada Cup-truppen. Och ett av skälen ligger där och pekar på Sanna. Och det kan jag fortfarande liksom vara besviken för idag. Även om du Göte Vältal och Pekka var självklart bra målvakter. Men det som Borken hade byggt upp, hur man skulle vara med attityd och träning och sånt. Där tyckte jag att jag förtjänade en plats. Pelle hoppade jag av i början av sommaren då och var inte beredd att ta den satsningen. Och exakt vad som hände mellan Borken och Pelle vet jag inte riktigt. Men jag hade kanske haft större chans att komma med om Pelle hade varit kvar. Att han såg det som ett Stockholms målvaktspar och Norrlandsgrabbarna från Kiruna i ett par. Men, det var ju självklart väldigt duktiga målvakter och goda vänner och allt det där. Men det var ändå, då hade man spelat OS precis och vi hade tagit brons och det hade gått bra och man fick spela mycket. Och då var man verkligen sugen på att vara med. Jag fått blodat hand att vara med. Men, det var inte så. Så jag åkte ut med Orvar Stamberg, åkte ut med hans båt tror jag. I skärgården här istället. Men det är klart att jag hade offrat hela sommaren med träning och varit långa träningsläger fram till det här var väl augusti någon gång. Och just att skälet var dottern då, då hade jag hade henne hela sommaren. Hon föddes ju i juni så att då kunde jag ha sagt det från början. En stor besvikelse. Och sen var jag med 85 var jag med då också med Borken. Året innan så efter jag hade sparkat då så var det ju Svestia-turneringen och alla var inte så jättesugna på att åka till 2 veckor till Moskva precis komma dagen innan jul. För då var man ju ledig liksom lite mer. Idag spelar man ju mellandagarna, då var vi ju inte det. Man var ju ändå liksom skönt att vara halv paus innan vårsäsongen drog igång. Och då var det några som tackade nej till Svestia och till slut så var jag tvungen att fråga mig. Och då bodde vi i Aspudden och Anna-Karin gjorde en fisksoppa. Och Borken var hemma hos oss och han skulle övertala mig om att följa med. Och det gjorde jag då förstås. Svårt att tacka nej till 3 Kronor. Och sen var det ju VM 85 där som var fiaskobetonat och Borken slutar ju då i 3 Kronor och sådär. Så kom jag tillbaka till Djurgården. Men sen var jag uttagen 86 med Curry Lindström, men han ångrade sig sen. Så att, då var jag inte heller med. Sen tog det ett par år
Och sen 88 var jag med Sankt Petersburg med B-landslag, eller Vikingarna som hette på den tiden. Som tur var tackade jag med Curry Lundmark och fick då ett par fantastiska Tre Kronor år med många framgångar, 89, 90, 91. Så att där kan man se ett felbeslut där, då hade jag aldrig varit med. Även om man alltså, åkte till Sankt Petersburg i april, när man, eller det måste vara tidigare då, eftersom det var OS, va? Det brukar vara april, men det måste varit innan, för jag hade OS-spelare som var med då. Jag tror Peter Roslin var med, målvakten. Så det kändes lite så här, jag är inte en av tre, jag ska ändå åka dit. Men som sagt, det är svårt att tacka nej till Tre Kronor. Jag är glad idag att jag inte gjorde det. Det konstiga var att jag varit, mina gamla ungdomstränare, de såg mig, tror jag, i alla fall till och från som gamla, alltså Pelle Lindbergs andra målvakt. Ja, jag fick inte riktigt bli andra målvakt. Och ett skäl till att Canada Cup 84, det var också att jag, att jag skulle vara en dålig andra målvakt. Jag var ju uppväxt som andra målvakt. Och fick rätt mycket, alltså det var ingen dans på rosor, och andra målvakt bakom Pelle Lindberg. Och, man fick ju kriga hårt för varenda spelminut. Och jag vet en match där vi låg under i början mot Mälaröden Bredäng. De hette Mälaröden Västertorp på den tiden. Och jag släppte in två mål i början och tränaren var halvvägs ut på isen och bara vinkade in. Det var bara att byta. Jag tror det fostrar mig till att bli en vinnarskalle också, just det där, att de motgångarna, jag lyckas överleva det. Och så här i efterhand kan man faktiskt vara nästan lite imponerad av sig själv, att man liksom hur fan pallar åka träna sen inte få chansen. Och jag vet en gång i Hammarby när jag spelade alla juniormatcher, då spelade Pelle och jag i A-laget. Och jag spelade alla juniormatcher i DM som var stort på den tiden. Och sen skulle det bli final. Och då skulle de ta ner Pelle istället för mig, och båda var vi A-lagsmålvakter. Det var yngsta målvaktsparet i hela Allsvenskan. Och då skulle han spela. Och han gjorde en sådär match och förlorade mot AIK i finalen. Alla spelare ville att jag skulle stå där, för att de var ju, tyckte var, jag kom ner och kriga för laget fast jag kom från A-laget. Och så bytte man bort det. Och också så här oerhörd besvikelse liksom, att man blev, att inte jag fick fortsätta då. Så man fick några smällar så här, men liksom, det var det också som fostrar förmodligen till, till att verkligen liksom, då, kriga. Men då vet jag att man var väldigt ledsen och besviken och sådär. När man har två A-lagsmålvakter och den ena spelar bra och är där. Liksom, jag kommer ihåg att vi spelade mot Vallentuna lördag kväll exempelvis. Då var man ju fokuserad på hockey. Inte så att man ville göra något annat än lördag så, men det var ändå så att jag ställer upp. Och det är inte alla som går ner till, men det kommer juniorallsvenskan när vi spelar. Det kom ner många elitseriespelare som inte var så jävla glada på att få leva med juniorlaget, utan var ju mediokra när de spelade juniorallsvenskan. Därför att de inte ville liksom. Och så fanns det andra som kom ner som gjorde, alltså, gjorde sitt bästa och kriga för laget. Och vi hade ju, jag menar Hammarby, vi hade ju faktiskt rätt bra juniormålvakter. Vi hade ju tyvärr framlidne Thomas Blom, Lillis Blom. Som spelar i elitserien med Färjestad och Allsvenskan med Bofors. Och sen Pelle, Philadelphia, AIK. Och sen Peter Johansson spelar Allsvenskan sen med Nynäshamn. Och sen jag då som spelar elitserien och Tre Kronor. Så vi hade fyra målvakter där som kom ganska långt. Alltså. Det fanns en djup tradition av målvakter i Hammarby på den tiden. Ja, Tim Boro, det var ju, man kände liksom att man hade varit i Djurgården så länge och så var vi inte överens om kontraktsförlängningar och sådär. Men i alla fall, det var spännande att komma från välorganiserade Djurgården till en klubb som kom från ettan upp i Allsvenskan.
med stora ambitioner och så vidare, och stark hockeykultur och så vidare. Och så där. Och jag har rätt mycket kontakt med Landsbro idag faktiskt fortfarande. Men det andas ju hockey där. Det, och jag hade ju varit nere innan där. Vi hade ju Per Belén, en spelare som var på väg upp i A-laget, och kom ju därifrån. Så vi var nere och på en sån här betalresa till Landsbro och målet. Det var jävligt långt ner på Landska skogarna. Och så spelade vi där 2 år. Och vi var ju väldigt nära båda åren gå upp i elitserien. Första året så spelade vi en avgörande match mot Frölunda. Ledde med 1-0 länge och hade stolpskott till 2-0. Men de lyckades vända och vinna då. Och det måste ju ha varit 90 det, va? Ja, just det. 90. 91. Våren 91 måste det vara. Och sen året efter spelade vi kvalserie mot bland Leksand då. Enligt många... många i Landsbro pratar fortfarande om att vi var bortdömda mot Leksand. Jag tror vi skällde på domaren en del. Så att det var nära båda åren att gå upp i elitserien. Det är klart, Landsbro är väldigt liten ort. Jag tror till och med att en ort som Leksand kan anses som stor jämfört med Landsbro. Men då har kanske säkert man, som man har gjort idag, flyttat in till Vetlanda. Otrolig idrottsbygd med mycket idrott och duktiga i många idrotter. Tennis och speedway och fotboll och bandy förstås. Och idag i och för sig, man har hockeygymnasium och ligger väl i 2:an idag. Så att det är ändå på en lite lägre nivå då. Men man satsar ändå hårt och man får fram nya unga spelare som är duktiga som sen kommer vidare. Men det var 2 fantastiska år. Kul att spela där. Och sen avslutade jag mina 2 sista år i AIK. Stäng av det. Inte på grund av det. Nej, men det var ju så. Det var ju Thomas Sösslund jag bytte ju, och det var ju, de har ju betalt väldigt mycket pengar för mig till en bord och så där. Jag vet inte hur det gick nästan, men jag hamnade i AIK där. Och sen spelade jag min sista hockeymatch mot Boden i Globen då, när vi gick upp i elitserien med AIK. Vann med 3-0, en avgörande straff när det var 1:40 kvar för avsiktligt flyttande av målbur. Som jag tog och lyckades vinna med 3. Matchen innan där, det är också en sån här häftig som man faktiskt folk har påminnt om efteråt. Spelade vi mot Vita Hästen borta. Torgny Bendelin som var tränare då, han hade, och målvaktstränaren Klasse Dren, han hade inte koll riktigt på tabellen egentligen. Så att jag varit utkallad i båset på slutet av matchen, för vi trodde att vi var tvungna att vinna. Det stod 1-1 då. Och min gamla Djurgårdskamrat Pontus Molander som jag spelade ihop med i Djurgården ett par år kom fri. Jag var nästan hela vägen ut till blålinjen. Och han kommer helt fri. Och jag backar tillbaka i mål och lyckas rädda med yttersta skridskospetsen. Hade de gjort mål då så hade vi varit borta. Och tänkte liksom vilken skandal att inte vi hade koll på tabellen. Och jag lyckas rädda pucken och absolut längst ut på skridskospetsen. Alltså, man pratar ju ofta om marginaler idag. Där kan man verkligen göra det. Och sen var jag tvungen att vinna med 3 mål och vinna med 3-0. Sista match. Sen var det slut. Han var ju väldigt, han var ju väldigt duktig att springa, och han var ju bra att ta ut sig i allt han gjorde. Och det gjorde honom, han var väl liksom ingen atlet kan jag tycka sådär. Alltså att han var ingen muskulös person, men han var uthållig, han var senig, han var stark i kroppen även om han var ganska späd, är kanske ett ord som man kommer att klappa till med om man får höra att jag säger att han var späd, men han var liksom ingen grov lämmad idrottsman, men han var väldigt vältränad och han var väldigt duktig att löpa, och
just det här att ta ut sig i allting han gjorde. Och det gör ju det att vad ska vi säga, det blir ett normaltillstånd att ta ut sig max. Många tycker ju att det är något extra att ta ut sig max, men om man ska bli bra elitidrottare så är det ett normaltillstånd att ta ut sig max. Och det tycker jag än idag är någonting som jag saknar på många svenska elitidrottsmän och kvinnor. Jag tror det finns mer att plocka ut, och Roffe var en som bevisade det. Roffe var ju verkligen en riktig jävla tävlingskille. Och Roffe tror jag var en av föregångarna till målvakterna idag. Det här med liksom fysiken förut, men innan det här med det fysiska på målvakter kanske inte var liksom, man stod i mål, men Roffe var ju en atlet. Han var ju verkligen, han tränade hårt och var ju jävligt bra tränad och liksom tävlingsmänniska, ville vinna till varje pris och liksom, ja, en skön snubbe, riktigt skön snubbe. Och Roffe springer man ju på lite nu och då. Så att, nej, han var ju en föregångare tror jag i målvaktsspelet. Just det här med just fysiska, den fysiska delen, att den var viktig, och det tror jag gjorde honom till den målvakt han var. Att han var jävligt liksom förberedd för allt han gjorde och som sagt lämna ingenting åt slumpen. Alltså jag känner väl ingen sådär så, vad ska man säga, inte bitter nostalgi, men, utan snarare glädje sådär man tänker på det. Även om det känns väldigt avlägset idag så känner man ändå att de här sakerna vi har pratat om, det var kul och vilken förmån att få varit med om det. Det var roligt att få spela i sådana bra lag. Jag menar likadant på slutet av 90-talet där, när vi hade spelare som kom hem då, Lill-Kenta, Kenta Nilsson och hela det gänget då, som var fruktansvärt bra hockeyspelare. Och just att få spela med sådana bra spelare. Och det är klart att man gjorde väl sitt och var med i det där gänget då också för att bidra förstås. Men det känns ändå stort när man tittar på laguppställningar så här, vilket lag vi hade, och där är jag med och får spela liksom. Det är stort.